Marcus Karlberg, släkten är ju som bekant värst, men värst blev det för Leksand. Ja, men vi gjorde det bra faktiskt. Vi hade inte så mycket misstag tycker jag, och samtidigt som jag tycker domaren straffade oss lite väl mycket. Vi fick nästan utvisning för allt, de fick inte utvisning, men vi höll tillbaka dem bra och lyckades vinna, så det var starkt. Hur kändes det att möta gamla laget? Ja, men det var jättekul att få möta alla kompisar igen och var på dem lite, det var roligt. Du har ju inte spelat några matcher med AIK tidigare. För att vara din första match, hur skulle du rita den om vi ska säga så? Ja, men det var lite ringrostigt i början. Jag har inte spelat match på någon vecka här och så, men jag kom in i det mer och mer och så det skulle ändå säga att det var en hyfsad insats. Vi har ju fler matcher nu kommande i morgon och på söndag. Vad från den här matchen tar ni med er till de matcherna? Ja, men offensiva spelet, det är väldigt bra. Vi skapar mycket och vad vi kan ta bort lite turnovers och sånt, så tror jag att det kan bli riktigt bra. Och målen måste vi såklart prata om. Berätta lite kort. Ja, första var väl serverade. Jag fick en bra pass av Sam i 5-3, så bara trycka dit den i gubbhörnet. Och sen sista var väl det var öppen kasse spel, så det var bara skjuta. Blir det några fler imorgon? Ja, men det hoppas jag på.